Så, nu är den igång. Nu är du med. Jag kan klippa bort det här. Okej, 4,75 grams vikt där. Jag tror inte att det kommer gå så mycket fortare. Som du såg så gick det faktiskt fortare. Jag gjorde rekordet, 134 km i timmen. Och notera ni en sak. Vid cirka 125 km i timmen, då ökar ni varv. Det betyder att variatorn har växlat ut fullt. Och på grund av drevningen så fanns det inte mer att ge i variatorn, utan han ökar bara hastighet för att motorn ökade i varv. Och summa av det, för lätt drevning. Och så jag tänkte att jag dubbelkollar vilka drev jag har för att se om jag kan få en drevning runt 1060. Jag lyckades faktiskt få ihop det till 1069 tror jag. Så jag drev om till 1069 och provade en till testrunda. Och det får ni se nu.
klicka för lite. Starta för öra. Ja. Det låter som vevlagret. Ja. Den där lär du inte köra med. Nej. Ska vi kolla eller? Alltså, du lär ju köra hem med den. Ska jag köra eller ska jag gå? Ja, det bestämmer du. Jag chansar att gå bara. Ja. Riskar inte. Men sen jag kommer hem så får du skjutsa in dig då. Ja. Så att jag borde inte dröja allt för länge. Nej. Som ni såg där också så fick jag agera lite hjälpmedel. Den så kallade 15-åringen som jag kallar han, det är frugans lillebror. Han skaffade ju moppe för typ ett år sedan, en Honda MT5. Och ja, han var ju på besök här så han skulle ta moppen hem. Och sen ringer han till mig och säger att du, den låter väldigt illa. Så jag bara okej, jag kommer förbi och kollar. Och ni hörde hur den lät. Vevstakslagret hade gett upp, det glappade satan. Så jag har fått en Honda-motor jag måste renovera åt den. Så det blir ny vev och ramlager så rullar den igen. Men ja, nu ska vi se nästa klipp. Som ni såg där så gick inte fortare. Och jag fick tillbaks problemet att han sjunker i varv när han kommer upp i högre hastigheter. Så nu för tung drevning. Och med det så tar jag slutsatsen. Det finns ingen mer effekt. Han har ingen mer effekt att ge. Jag vet inte vad mer man kan göra med det jag har för att det ska gå fortare. För jag vågar inte snåla in mer på förgasaren. För avgastemperaturen på 700 grader. Och snåla in mer, det bör bli lite risky. Förtändningen vet jag om jag inte kan labba så mycket mer. Och om man ska få det här sista, då måste jag nog bromsa. Så, med det så får det bli en ändring i setupen. Och det första jag tänker på, avgasröret. Och jag kan ju köpa annat avgasrör. Och ja, typ Yasuni C30, C40. Men en sån kostar ju 3 500-4 000. Så jag väldigt lite billigare alternativ. Nu bygger jag ett avstämt rör. Japp, jag ska bygga ett eget rör till den här. Men jag ska inte designa röret själv. Jag har en snubbe jag känner. Han är sjukt duktig på tvåtakt och avgasrör. Så han får designen åt mig. Och jag bygger den. Så jag ska fråga han om jag ska shouta hans namn. Så kanske han får lite mer. Så vi köper hans designer som sagt. Men man får betala för att han ska designa ett rör åt den. Men han är duktig. Han kan. Så jag ska bygga hans design. Och han har inte designat röret än. För att han behöver uppgifter om motorn. Han behöver mer modulation. Han behöver arrör i cylindern. Han behöver arrör i membranet. Han behöver jättemycket uppgifter. Så cylindern måste jag plocka ner igen. Så att det ska jag göra. Så att han kan få uppgifterna. Så han kan designa röret. Så att jag kan bygga ihop den. Och förhoppningsvis sparka ur sig mer hästar på den här. Och en liten uppskattningsvis här nu. Ni minns min gamla Stage 6 RT 70 kubik AM6.
Den gick i cirka 133 km i timmen och den uppskattar jag till cirka 20 hästar. Det krävs ungefär 20 hästar för att åka 130 km i timmen. Och då menar jag 20 hästar på bakhjulet. Och det är alltid en transmissionsförlust från motorn ner till hjulet. Och på en växlad är det inte lika mycket förluster. Men på en variator, det är mycket mer förluster i en rem som drar runt. Det är mycket som försvinner i friktion. Så jag kanske har 20 hästar i bakhjulet. Jag har nog kanske 25 hästar på veven. Och visst, det är lite dåligt för den här setupen, men det finns inte så mycket mer att göra. Jag tror att röret stryper helt enkelt. Att den är inte optimerad för den här cylindern. Jag tror att han skulle gå bättre med Stage 6 egna rör. Så därför bygga avstånd så att förmodligen få i alla fall 30 hästar på veven. Så då kanske jag får en 25-26 på bakhjulet. Det borde räcka för 140, kanske för 145. Men vi får se. Jag har byggt röret och fått ihop det. Men som sagt, det är mycket friktionsförluster. Så jag tror jag har cirka 25 hästar i motorn nu på veven. Och cirka 20 på bakhjulet. Men nu känns det som jag pratar för mycket. Nu ska jag börja riva igen. Måste bort med lite kåpa så att jag kommer åt cylinder lite bättre. Förgasaren med bra ska bort. Men kan jag behålla käften? Nu skruvar vi. Jag tänkte det skulle vara kul att se hur grejerna ser ut nu efter all misshandel. Och jag har ju kört väldigt mycket full gas. Topplocket. Inga konstigheter. Inga spikningsmärken. Ingenting. Oljet som det ska vara. Hur fint som helst. Ser det lite gyllenbrunt. Och cylindern. Vanliga slitage. Det ser värre ut än vad det är här. Men det är ingen djupmärken. Det är slitage efter kolvringen och kolven som går upp och ner. Ser jättebra ut. Jättefin ut. Så inga konstigheter här. Man ser här lite slitage från kolvringsstoppet som är här. Det är där kolvens öppning glider. Ser fint ut. Nu ska jag göra en portmapp av det här. Sen ska jag börja mäta areorna på det. Så jag kan ge det till min designmästare. Nu när jag rengjorde cylindern lite mer så upptäckte jag en jävligt tråkig sak. Ser ni här? Det är en spricka i cylinderkjolen. Man ser att det kommer ut lite vätska där när man böjer och bänder här. Det betyder ju, alltså det är inte helt superfarligt om man säger så. Jag kan ju såga av här och spara en liten bit. Det kommer öka slitage på motorn. Men jag har inte så mycket till val. Det går inte direkt svetsa där. Så får man omnikellisera om den. Tur att jag revde motorn Tur att jag rev motorn nu. För där kunde ha slagit totalstopp när jag kör. Ja, jag måste
jag får kapa av kjolen helt enkelt. Kan inte göra så mycket mer. Ja, det är som det är. Helvete. Jag tror att vi får pensionera den cylindern. Och så får vi leta reda på något annat att kunna köra på. Jag får bygga en helt ny motor helt enkelt. Och jag är riktigt jävla sugen på Too Fast 100 kubik. Men det finns inte att köpa någonstans. Jag ska googla runt lite så om jag kan hitta den. Men kruxet med 100 kubikan, då måste jag köpa en ny vevaxel också. Och då måste jag bygga en ny motor från grunden. Sen finns ju Too Fast 94 kubik. Då kan jag använda samma vevaxel. Vi får se om jag kanske så kan använda samma motorblock. Det får vi se. Men sagt, jag tror jag måste köpa en ny cylinder. Så den med avstämt rör till den här cylindern. Det får helt enkelt avvakta. Jag vågar inte köra med den här cylindern. Kapa kjolen, det kanske skulle funka på en liten stund. Nu fick jag mig. Det skulle funka en liten stund, men sen skulle skiten gå sönder, rasa totalt. Så jag tror vi får, som sagt, pensionera den och få bli en hyllvärmare. Jag ska söka runt lite här och se vad jag vill ha för cylindrar. Det finns ju Testarossa 94 kubik. Den har jag hört är väldigt trött. Lika trött som RT95. Så jag hoppas fan att jag hittar en Too Fast. Jag ska nog mejla Two-Stroke också och se om de kanske har en cylinder liggandes. Som jag kanske kan köpa. Men ja, det finns alternativ. Det betyder att Hyperbruxen kommer tyvärr få skjutas upp på obestämd framtid. För nu använder jag pengarna som jag hade tänkt använda till Hyperbruxen. Får nu användas till RTR också. Så att nu är det här officiellt ingen miniserie längre. Det kommer verka bli många fler avsnitt. Det kanske ni är glada för. Jag hade gärna fått ett avslut på det här nu, men nej. Det vart inte så. Jag ska söka runt lite för att se vad jag hittar. Så jag återkommer när jag bestämt mig vad jag vill ha och vad jag ska beställa. Jag har mejlat till Two-Stroke och jag har fått ett svar. De har ingen RT95 cylinder reservdel i lager. Och inte heller en Too Fast 100 kubik. Men de kanske kan fixa fram en cylinder till mig. Men det kommer dock dröja några veckor innan de kan beställa hem den till mig. För de har en leverantör som har ett kit hemma med vev. Men de kan inte lägga en beställning därifrån bara för att köpa hem den cylindern åt mig. Utan de får ta hem den sen när de ska fylla på sitt lager. När de beställer från sin leverantör. Som sagt, det kan dröja några veckor som de skrev. Men de kan inte lova exakt när, så ja. Vi får se helt enkelt när den cylindern dyker upp. Och det betyder att det kommer dröja ett tag nu innan det kommer fler avsnitt av min RT-Aerox. Och ja, det blir ingen RT-Aerox efter det. Too Fast Aerox. Och sen tror jag att målet på 140 km/h blir lite för lätt för en Too Fast 100. Vi kanske får öka till 145, 150. 150 borde gå. Ja, vi får se vad det presterar. Men ja, så det betyder att det blir ingenting på den här också nu. Så att nu får jag nog lägga fokus på att börja bygga på brukshypen. Vi får se hur mycket jag kan bygga utan att beställa och köpa en massa delar. För då måste pengarna gå till Too Fast-cylindern. Så jag är inte superrik, så Patreon, ni vet hur det fungerar. Eller kolla bara mer på mitt avsnitt. Jag får ju revenues av att ni kollar på det. Så ja, vi får se när nästa avsnitt av RT-Aeroxen, eller Too Fast Aeroxen. Vi får se om vi hittar på något snyggt namn till den. Till nästa avsnitt dyker upp. Det blir väl avsnitt 12 då. Det kanske dröjer flera månader, veckor. Jag kanske inte ens får tag i en Too Fast cylinder. Då får vi gå på plan B. Jag vet inte vad det är än så länge. Snarare är plan B än Too Fast. Plan A var att hitta en RT95 reservdelcylinder. Får se om det dyker upp i framtiden, som sagt. Och RT95, den kommer bli en hyllvärmare, pensioneras. Kanske renovera den i framtiden. Man kan ju svetsa och omnikalisera den. Och med ny kolv kostar cirka 5000 spänn. Och det är inte riktigt försvarsbart just nu för den där trötta cylindern. Men ja. Jag har inte så mycket mer att säga. Så
Nästa gång ni ser mig blir avsnitt 1 av Brukshypen. Och nästa gång ni ser av avsnittet på Too Fast också. Det får vi se. Men ha det så bra. Följ mig på Instagram. Stötta mig på Patreon. Så syns vi till nästa avsnitt.